världen ska gå från ord till handling. När 17 nya mål för hållbar utveckling ska antas på ett toppmöte i FNs generalförsamling i New York den 25 september. Det handlar om att fram till 2030 minst halvera andelen människor som lever i fattigdom, utrota diskriminering av och våld mot kvinnor och flickor och omedelbart bekämpa klimatförändringarna och mycket, mycket mer. Ja, det är ju någonting fantastiskt egentligen och ett historiskt tillfälle för världens länder att bli överens om det som ersätter millenniummål men som nu kallas hållbarhetsmål. Det som är helt nytt och fantastiskt med den här agendan, det är att den spänner över både miljömässiga, sociala och ekonomiska mål och att agendan gäller för alla länder. Inte bara till de fattigaste, de som man anser behöver omvärldens stöd, utan det här är en uppgift nu för alla världens länder. Sverige må vara ett förhållandevis litet land, men ändå en vägvisare. Sverige har ju en viktig roll. Dels är vi starka pådrivare för just den här gemensamma ansatsen. Att ska vi klara planetens överlevnad, ska vi klara de fattiga människornas rätt att få anständiga arbetsvillkor, sjukvård, utbildning, då måste vi jobba tillsammans. Och som ett litet land så vet vi i Sverige att man jobbar bättre tillsammans. Så att Sverige har en otroligt viktig uppgift i det här. Världen lyssnar på oss, de tittar på oss, de undrar hur har vi gjort. Och vi har inte bara en möjlighet, vi har också ett ansvar att vara med och forma den nya agendan, att vara en partner till utvecklingsländer och visa vägen tillsammans med dem. Finns det kopplingar mellan fredsbyggande arbete och hållbar utveckling? I allra högsta grad, därför att man kan också konstatera att de länder som nu är i krig och konflikt inte sällan har också upplevt till exempel naturkatastrofer eller klimatförändringens effekter, till exempel torka som har skapat i sin tur social oro. Och bekymret är ju att många länder som har varit i konflikt hamnar i konflikt igen. Så att det är verkligen en uppmaning att tänka på hur man bygger fred och vara konfliktförebyggande också samtidigt som man tänker på det hållbara. Det här blir ju tillfällen när världens alla ledare samlas i New York, när man kommer att äntligen förstå att nu sätter vi en ny agenda fram till 2030. Vi har 15 år på oss att ställa om världen till en hållbar riktning. Det här är att ta steg framåt i det internationella samarbetet. Det är viktiga och nödvändiga steg. Vi ser att världen mer än någonsin behöver ett globalt samarbete.